Har du, man brukar fråga nu när nya ministrar tillsätts om de har några lik i garderoben. Har du det? Ja, jag har ett lik i garderoben. Från när jag var 18-19 så blev jag av med körkortet för att jag körde onykter. Det är kanske ingenting som man är så där stolt över, men jag har ju kört för fort. Men jag har även bott i USA när jag var ung och även jobbade krogen i början på 80-talet här i Stockholm, och då provade jag droger. Du hade druckit alkohol alltså? Ja. Vad var promillehalten då? Det kommer jag inte ihåg exakt, men det var inte grovt, så det var under den gränsen. Vad var det för droger du testade? Det var hasch och även någon gång kokain. Vad tyckte du om den upplevelsen? Nej, men det är ingenting jag rekommenderar för någon, och jobbade man i krogbranschen så gick det inte så bra för alla heller. Utan det är ingenting jag rekommenderar någon. Det var naturligtvis fruktansvärt dumt, och förhoppningsvis så kanske det bidrog till att jag snabbare insåg att man får ta ansvar, och handlingar man gör får konsekvenser. Vad lärde du dig då? Vet du vad? Måste vi ta 3 och 4? Ja. Yes. Okej. Okay. Tack. Hej! Hej!